Jättefina isar, fantastiskt härliga mestadels här då. Hårda och fina, numera lite blöta. Det har smält på ytan här, men det glider väldigt bra. Sen har vi ju då lurigheter här då när vi närmar oss det öppna Vänern som då har påverkat isen här. Det är svingis, krossis här då som påverkar isen långt in och även in mot öarna som ligger ytterst också är det öppet lite grann här då. Så det var svårt att ta sig runt Kärrholmen här då. Och sen i alla sund kan man säga då är det svårt att ta sig igenom här då. Men med försiktighet så går det. Som mellan Arnön som vi sitter på nu då och Storsibben tror jag den heter, den sista ön där va. Vi är jättenöjda här. Blåser lite grann men det är härligt med vinden då. Man blir varm i motvinden. Det finns stavar i isen och i där ligger det vatten. Och den, när man belastar isen så kan här vattnet börja röra på sig och då flyttar sig de här mörka gränserna över isen. Och det ser lite kul ut, tycker jag. Och det visar lite grann på att det är våris och att det bildas stavar i isens övre del då. Men det är fortfarande en väldigt stabil is här. Ja, det är svårslagligt. Det är bättre än väntat. Ja, och så att den håller så hård hela tiden. Ja, absolut. Det var den här alltså, isen närmast land, så, alltså sammetsisen som mjuknade nu då. 4,1 mil. Oj, det blir så fast. Ja, bra jobbat. Nu somnar vi gott ikväll här då. Jag sa att turen var fantastisk. Det var min bästa tur i vinter. Ja, fantastiskt. Fantastiskt. Härligt i Värmland måste jag säga.